Hej och välkomna! Anton Lannhag jag. Det är jag som ska ta oss igenom det här seminariet. Jag arbetar som samhällsanalytiker på Futurion. Semester. Känner ni hur den närmar sig? Den är förknippad med avslappning, kravlöshet. Inte så konstigt med tanke på att det är den tid vi själva bestämmer över. Då ja, men krav från arbetsgivaren är ett minne i backspegeln eller ett moln vid horisonten. Sen ungefär ett år tillbaka så har Futuren haft samtalsserien Tankar om tid och de tidigare seminarierna de har framförallt fokuserat på och arbetstiden. Men ett annat sätt att titta på arbetstid det är ju semestern och det är det som, som det här seminariet siktar in sig på. Dagens semester det är en följd av facklig kamp och politiska beslut fattade under 1900-talet. Den sista lagstadgade för semesterveckan, femte semesterveckan, beslutades då om 78. Det är nästan 50 år sedan. Lagstadgad semester är alltså fem veckor, men vi vet att många som följd av avtal har sex eller ibland är fler semesterveckor. Och I grunden så är frågan om semester en inflytande och frihetsfråga. Förutsättningarna att ta ut semester är tydligt definierade i semesterlagen och ge rätt till arbetstagare till fyra veckors sammanhängande semester sommartid, sommarledigt. Det här har man ju ja, men tidigare pratat om som industrisemester som innebar att fabriken hölls stängd. Och idag får man väl ändå konstatera att förutsättningarna och behoven ser lite annorlunda ut. Vi egentligen oavsett om vi tittar på ett arbetstagare eller arbetsgivare perspektiv. Eh, vi vet att inom sektorer eh, är svårt för arbetsgivare med bemanning under sommaren, vilket leder till erbjudanden om ja, men extra betalt om man frånsäger sig sommarsemester. Exempelvis gäller det här för, för många sjuksköterskor. Vi vet också om att det finns många arbetstagare som önskar sig större flexibilitet, som vill ha eget ett större eget inflytande över semesterns förläggning. Och hur löneutrymmet tas ut. Ja, i pengar, andra villkor eller tid. Det är en fråga som ständigt diskuteras inom fackföreningsrörelsen. Historiskt har ja, löneutrymmet använts både för, för att öka antalet semesterveckor, för att korta veckoarbetstiden och, och förstås höja, höja löner. Och här är det viktigt att poängtera att historiskt har det här varit en dans som involverat inte bara parterna utan även politiken. Upplägget för eh, samtalet idag är att Linda Wissmer inledningsvis kommer presentera rapporten Vår lediga tid, i det skrift om framtidens semester som hon har författat för Futurions räkning och som släpps idag Finns tillgänglig på, på vår hemsida. Därefter följer ett panelsamtal med Martin Westfeldt, förhandlingschef på Unionen, Ursula Berge som är samhällspolitisk chef på Akademikförbundet SSR och Daniel Bodén som är arbetslivsforskare och doktor i etnologi på Södertörns högskola. Samtalet tar slut cirka 15 och därefter släpper vi in eventuella publikfrågor. Vad spännande ska det ska bli att få prata om de här frågorna som jag har grottat ner mig i. Futuren har gett mig i uppdrag att kolla på semesterfrågan och det här har varit syftet. Att se frågan i ett nytt ljus och att få med ambitioner om att utmana självklara sanningar. Det finns någon idé om att man är bara ledig om man är ledig länge. Den ska vi utmana lite och jag hoppas också att det kommer inspirera till samtal. Att det här kan få finnas med i fikarummet och på köksbordet och i, i de riktiga mötena på jobbet också. Den här är den övergripande frågeställningen. Hur möjliggör vi den bästa semestern utifrån dagens och framtidens arbetsliv? Och då är det just dagens och framtidens och då aspirerar jag det på att det har funnits ett annat arbetsliv historiskt och att det är utifrån det som semestern har formats. Den har ett individualistiskt perspektiv, alltså den utgår väldigt mycket från individens behov och önskemål och det finns liksom inte ett stort nationalekonomiskt perspektiv i rapporten, utan det har en individualistisk ingång och det ska man ha med sig när man läser att det är det som den här rapporten kan bidra med i perspektivet. Och det är en ganska central del är gjord av en undersökning av Novus där vi har frågat människor om hur de vill ha semester och diverse andra frågor som ligger till grund för en del av de slutsatser som kan dras. Anton nämnde det här att vi fick våra första veckor 1938 för alla arbetare och då har det före det föregåtts av lite olika semester för lite olika klasser. Och sen fick vi ungefär en vecka per decennium fram till eh, 70-talet. Och då ska också sägas att under hela den här perioden så har det, varit, har det gått i olika takt. Det har inte varit hela befolkningen som fått samma förändring samtidigt. Eh, och där vi 50-talet så sågs man unga som en extra sårbar grupp som behövde ha mer semester än andra. Det är inte riktigt så vi ser på unga eh, idag kanske, utan det är lite mer. De kanske kan jobba lite hårdare. Så att det har alltid varit ett växeldragande i utvecklingen av semester och det ser vi även i debatten som finns idag, att det kommer att vara några grupper som går olika före i både arbetstid och kanske semester. Så här ser semesteruttaget ut på ett år i Sverige. Jag anade att det skulle vara koncentrerat men kanske inte så här koncentrerat att 53 procent tas ut under juli eller augusti och så finns en liten förhöjning kring december och januari, vilket ju är kopplat till helgdagarna som finns då att många försöker få till någon vecka eller två och sen väldigt lite under övriga delar av året. Så det finns en stark koncentration. Och då ska jag beskriver jag lite i rapporten, men jag ska också ge en kort sammanfattning av vad forskningen säger om återhämtning. Och då kan man säga att det finns inte jättemånga studier, varken i liksom Sverige eller i ett globalt kontext om semester, framför allt inte i när man gör långtidsstudier, utan det finns kortare. Men det som finns säger att det är inte optimalt för maximal återhämtning att ta ut hela semestern sammanhängande. Att vi behöver både längre och kortare perioder för återhämtning under året och att effekten av ledighet är som störst i mitten av återhämtningsperioden oavsett om vi är lediga en längre helg eller flera veckor. Och med de här kunskapen i basen så kan jag säga att vi ju väldigt få av oss lever enligt det som forskningen säger är det bästa sättet att återhämta oss. Och sen så kan man säga att det finns desto mer forskning om återhämtning i sig, alltså kopplat till till vardagen eller kopplat till stress och den säger att vi har ett biologiskt behov av att återhämta oss regelbundet. Hur stort behov av återhämtning är skiljer sig från person till person och att svaret på hur vi bäst återhämtar oss är individuellt och då låter inte det här som varken liksom nytt. Jag tror att ni känner till det här, men det som är intressant med de här punkterna är ju att vi ändå har ett grupptänk kring hur vi tar ut semester. Alltså vi pratar om det, vad som är bäst för gruppen eller bäst för kollektivet eller bäst för folket när forskningen säger att det vi ska göra är att lista ut vad som är bäst för individen. Så det är det som är liksom poängen med att, att ändå manifestera ner den här forskningen. Och då har vi ställt en fråga om återhämtning, om hur stort utrymme, eller man upplever att man får utrymme till återhämtning av sin arbetsgivare, och då svarar 6 av 10 att man får det. Då kan man tycka att det är positivt för att det är mer än hälften, men det är också var sjunde person som går omkring och känner att de inte är tillräckligt mycket återhämtade och i gruppen medelinkomsttagare så är det var femte. Då är det alltså 20 procent som går omkring och känner att de inte är återhämtade och då vet ju ni vad det innebär i samhällskostnader om man ändå drar ut ett sådant perspektiv. Och då har vi frågat vilken som är den främsta anledningen till att du behöver semester. Och så har vi skrivit har de haft ett antal alternativ att välja mellan och jag tycker att utfallet här är ganska Ja, men det var ungefär vad jag kunde ha väntat mig. Men det som är intressant är när man kollar vilken undergrupp som tycker är eh, den som har liksom sin huvudanledning. Och då är det väldigt uppdelat faktiskt. Eh, hög, de som har de högsta lönerna svarar eh, i första hand hög press på leverans och prestation. Unga svarar stressigt arbete. Offentlig sektor har slitsamt och psykiskt påfrestande. Eh, liftpussel är kopplat till hemmavarande barn arbete som är fysiskt tungt för personer anslutna till LO och den här sista kategorin tycker jag är jättespännande att gruppen 5 till 64 har en annan anledning än de här första fem. Och vad den anledningen är vet vi inte. Vi vet heller inte vad ingen av dem svarar. Det kan ju vara dryga kollegor på jobbet, det vet vi inte. Men det är intressant att det ändå inte är någon av dem och det tycker jag säger någonting om hur de här grupperna då behöver ha sin ledighet i relation till varför. Det här är en ganska stor del av rapporten, men det kommer att vara en väldigt liten del av den här presentationen. Det finns ett antal faktorer som påverkar och har inverkan på hur vi har möjlighet att ha semester. Såklart verksamhetens utformning är ju helt central i det. Men det finns också väldigt mycket normer och semesterkultur om hur man bör ha semester, vad som är statusfyllt, hur vi gjorde förra året. Och sen finns det barnomsorg och skolplikt. Och det som är intressant med den tycker jag är att, eller min bild är att det verkligen styr väldigt, väldigt många. Men om man tar ett snitt av befolkningen och tänker att de flesta har eh, två barn och kanske två års mellanrum, då är det 15 år av ens arbetsliv som man är styrd av skolplikten. Det är inte ens hälften av ens arbetsliv och ändå har det en så stor spelar det en så stor roll. Säsong och väder spelar faktiskt väldigt stor roll för Sverige. Det är en central del av, I undersökningen märker man också att de som bor i norra Sverige spelar, säger att väder spelar större roll för eh, sitt förhållande till semester. Och sen finns det individuella förutsättningar. Det finns ju också de som upplever att, att vara på jobbet är den största semestern de kan ha utifrån ett kanske ett destruktivt eh, familjeliv eller annat. Så man måste verkligen se det individualistiska perspektivet. Sen har vi frågat vad av följande skulle du värdera allra högst? Och då är det tre saker som framförallt står i topp förkortad arbetstid, högre lön och fler semesterdagar. Eh, även här tycker jag att det är intressant vilka undergrupper som kollar som säger vad de vill ha allra högst och då vill tjänstemän allra helst ha förkortad arbetstid, arbetare högre lön och egenföretagare fler semesterdagar. Och om man bryter ner det lite till så kan man säga att de med de högsta inkomsterna vill i större utsträckning än andra ha fler semesterdagar. De med inkomster i mellanspannet prioriterar förkortad arbetstid högst och de med lägst lön värderar högre lön före alla andra alternativ. Så det finns alltså en prioordning Eh, utifrån vad man vill ha beroende på vilket liv man lever och eh, vilket arbete man har. Och det här leder oss till ett klassperspektiv som framgår på flera olika sätt. De med lägre lön är mest missnöjda med sin möjlighet till återhämtning och har minst makt att påverka sin semestersituation. Och det här ser man på olika... Alltså jag kan dra den här slutsatsen för att jag ser det på olika sätt i svaren. Och då till exempel så de som har lägre lön har eh, upplevt att de har sämre relation till chefen, har svårare att få skapa en flexibel semester utifrån deras egna behov än till exempel tjänstemän som oftast ligger närmare sin chef. Man ser också att det, det på olika sätt blir en socioekonomisk perspektiv på svaren som gör att det finns en, en, en klassanalys att göra. Och då ska jag säga att den här rapporten har ju sitt individualistiska ingång eh, och med det sagt inte alls frikopplas från strukturer i samhället, utan det här framträder tydligt. Sen har vi frågat då om den önskade semestern. Om du själv fick bestämma hur din semester var upplagd, vilket av följande schematiska upplägg skulle vara bäst för dig? Och då har inte folk fått liksom rita och skissa hej vilt, utan jag har gett dem ett antal eh, scenarion och eh, då kan man säga att Hälften föredrar ett annat upplägg än dagens och dagens har jag då ritat upp så här och det har jag gjort utifrån den här första grafen jag visade om den stora koncentrationen i mitten. Så det är en, en stor bulk i mitten som är företrädesvis under sommaren och sen är det några dagar kring och jul och nyår och den här sista representerar strödagar som skulle kunna ligga någonstans under året. Så det här har varit ett alternativ. Och då ser ni också här arbete dagar 222 eh, ledighet 114 och semesterdagar 30. 30. Den här modellen bygger på en idé om att man har 30 dagars semester. Som Anton sa så har ju några fler och några färre och alla de scenarierna som jag nu kommer att visa upp har en veckoarbets eller en årsarbetstid som skiljer sig som mest 6 Så det kommer att se ut som att det är väldigt mycket olika mängder arbetad tid, men det är inte det när man ser ut det över helår, så de är jämförbara. Så det här var då ett alternativ nuvarande. Ett annat alternativ är utspritt det som man skulle kunna kalla liksom forskningens alternativ. Då är det tre veckor på sommaren och så är det en vecka i jul och sen är det fler strödagar eller långhelger. Man ska också säga för att vara liksom supertydlig de här två Den här är ju egentligen ljuslila. På flera av de här modellerna för att vi har liksom inte huggit in varenda lördag och söndag. Lärarledigt är ju ett annat alternativ och där blir det färre arbetade dagar, men årsarbetstiden är ju samma eftersom veckoarbetstiden är längre. Och sen är det, eh, har de haft möjlighet att välja kvartalssemester, tre veckor under sommaren och sen en semestervecka i kvartalet. Sen går vi lite mer wild, till och med livbojarna där vi har eh, den första, då jobbar man nio veckor, är ledig fyra, men då är eh, veckoarbetstiden 50 timmar. Så då räknar man med att man jobbar sex dagar under de nio veckorna. Eller den här jobba 18 veckor ledig åtta ehm, Och så det har vi också frågat. Det skulle vara intressant att veta vad ni skulle gissa, här. men vi hinner ingen gissningstävling. Ehm, och den sista är kort vecka. Ehm, här har vi det här är noll semesterdagar, så där har vi klumpat ihop lördag, söndag, alla röda dagar och semestern. Ehm, och då så blir det fortfarande ungefär samma mängd arbetstid och man jobbar en fyra dagars vecka. All, ja, måndag, tisdag, onsdag, torsdag eller Kanske ledigt någon dag i veckan. Så här har folk svarat. 36 procent har önskat nuvarande. 24 vill ha utspritt. 14 lärarledigt. 10 kvartal. 5 semester i sjok och 2 procent kort vecka. Eh, och det är alltså de här eh, alternativen. Om man lägger ihop dem, det blir 55. Men om man avrundar så blir det 54 som var den första bilden jag visade. Och med det så drar jag slutsatsen att mer än hälften vill ha något annat än nuvarande. Man vill ha någonting som är mer flexibelt än det som finns just nu. Och då har jag avslutningsvis i den här rapporten skissat på några möjliga scenarion för hur vi skulle kunna ha semester i framtiden. Några mer troliga än andra ska sägas. Det ena är en flexiblare semester som egentligen utgår från det vi har idag, men där samtalet mellan medarbetare och chef blir mycket mer centralt och mycket mer viktigt. Där de individualistiska behoven kan få stå ännu mer i centrum. Det kräver ju mycket mer dialog och kräver mycket mer aktivt eh, hantering av enskilda relationer, men det skulle kunna ha väldigt stor effekt utifrån att göra förändringar utifrån dagen utan att behöva blanda in eh, avtal och lagstiftning. Ett annat alternativ är förlängd semester där attraktiv arbetskraft lockas med mer semester som en del av en överenskommelse inför en anställning eller som en del av en eh, förhandling. Den eh, kommer ju mest troligt leda till mer ojämlikhet eftersom eh, eftertraktade och talförda personer kommer ha större chans att få igenom sina sitt behov av eh, semester eller behov sitt önskemål om semester. Den, ett tredje alternativ är fler semestervarianter där man går ännu längre och kanske går ifrån upplägget om eh, fyra veckor på sommaren utan att det där blir en branschfråga eller lokala avtal utifrån vad, de, vad den gruppen eller vad de individerna vill och hur detaljerat och ut, liksom olika det där ska vara. Det har jag inte skissat på, men det finns absolut möjlighet till fler varianter än den vi har idag för att möta behovet av eh, individ, individuella lösningar. Och den sista, kanske mest provocerande av dem alla, kallas försvunnen semester. En av slutsatserna från forskarna eh, och från rapporten är ju att semestern inte har en så stor återhämtande effekt i vardagen. Och om semestern inte har den effekten, då kanske semestern inte ska användas till återhämtning kopplat till jobb. Då kanske semestern ska fylla en annan funktion om eh, välmående eller livskvalitet eller självförverkligande. Och det här är ju en såklart kanske provocerande tanke utifrån ett ekonomiskt perspektiv. Men den är intressant. Om arbetsgivarna inte hade liksom semesterkortet som återhämtningskort utan var tvungna att spela med de andra verktygen för återhämtning. Vad skulle vi se då? Så jag konstaterar det här. Det finns ett behov och önskemål av mer flexibilitet. Och att nutiden och framtidens arbetsliv behöver ett annat uttag av våra semester. Och då blir frågan som jag inte svarar på, men som jag lämnar till er. Vad krävs för att möjliggöra det? Och vem tar lid? Tack! Tack så jättemycket Linda! Eh, avslutningsvis resonerar du om fyra olika scenarier mm. eh, och om vi ska försöka tänka inte bortom de här scenarierna, utan liksom fokusera in, inom dem. Mm. Va, vad kan göras inom ramen för för scenarierna som du har beskrivit dem? Ja, men den första kan man ju den första flexibiliteten är ju helt upp till. Va, det är ju semesterlagstiftningen är ju eh, på det sättet att det finns ett minimikrav, men man kan alltid komma överens om annat om man är överens. Så det bygger på att hitta ett upplägg som båda parter är överens om och då finns det egentligen inga gränser för hur man skulle vara ledig. Eh, den förlängda är ju en ren överenskommelse. Man kan komma överens om vilken arbetstid och vilken semester som helst om man är överens i, i avtalet mellan eh, två individer. Och den den tredje som handlar om fler varianter. Det är väl den mest komplexa och avancerad som skulle kräva mest samtal mellan parter och mest organisering om det också ska finnas lokala varianter eller liksom undergrupper beroende på hur långt ner man vill gå. Men det är ju eh, ju färre man inkluderar, eh, ju mer träffsäkert, men ju fler varianter och ju mer komplext och eventuellt ju mer orättvist. Och det är väl det som jag också tycker är intressant. Så här, vad är rättvise? aspekten när det ska både vara individuellt men vi också vet att folk har olika mycket makt i samhället. Och vad händer med den maktförskjutningen då, om det inte finns eh, minimikrav som backar upp? Mm. Och, kanske inte minst kopplat till det fjärde scenariot. Där tänker jag mm. att just, ju, eh, ja, men, men just rättvisa-aspekten blir ju intressant där också. Mm. För om vi om vi tänker oss att arbetsgivare ska kunna erbjuda återhämtning på annat sätt än, än att peka på semester. Så där kan man ju också tänka att att skillnader mellan olika arbetstagargrupper kan spela roll. Har du, har du några tankar kring det? Ja, men det är väl att gå tillbaka till varför man behöver semester. Alltså de här under, olika undergrupperna vill ha semester av olika skäl, ibland av tungt arbete, ibland av stress eller beroende på vart man jobbar. Och då behöver man också olika typer av återhämtning. Och det forskarna också pekar på i rapporten är ju att eh, hur vi har semester och hur vi återhämtar oss finns det också normer kring. Så här, är det bättre att vara ledig och ligga på soffan eller är det bättre att vara ute aktivt i naturen? Det där har vi ju massa uppfattningar om, både om vad vi tycker är bäst för oss själva och om alla andra. Så det finns ju jättemånga normer som styr vad som är rätt sätt att ha semester där man tycks veta att det här är bättre för andra. Och det är ju ibland svårt att veta vad som är bäst för en själv när man har alla andra runt en som säger hur du nog borde göra. Och där tänker jag att vi bygger på, för vi har ju alla en liksom, en individuell relation till semester. Och nu har du tagit del av en, en stor mängd forskning kring återhämtning och semester. Hur, hur tänker du själv? Hur tycker du om att vara ledig? Ja, men jag är super. Jag har varit jätteklassisk. Man ska vara ledig länge på sommaren och har haft möjligheten med det utifrån att jag har varit tjänsteperson under större del av mitt liv. Nu har jag blivit egenföretagare och lever med, med en egenföretagare som inte alls förstår varför man ska vara ledig just på sommaren. Så det finns många enorma diskussioner där. Men eh, jag kommer vara ledig minsta möjliga i sommar och det är fyra veckor, för då stänger förskolan eh, och sen ska vi åka på en långresa november december och jobba och vara lediga parallellt. Men jag lever i egenföretagarlivet som inte garanterar mig någon betald semester, utan det är ju snarare inkomstbortfall att inte jobba och försöka spara ihop pengar. Men det är ju egenföretagarnas situation och det är ju bara så. Jag styr ju max över mig själv, men har ju heller inga fördelar. Och sen har de andra grupperna sina fördelar. Men så ska vi göra i år. Tack så jättemycket Linda! Du ska få sätta dig och lyssna på panelsamtalet som fortsätter och jag ska välkomna upp Martin Westfeldt från Unionen på scen. Yes, jag jag ställer, ja, precis. Ja, du har tittat på rapporten och jag tänker att du också har egna tankar kring semester. Du ska få börja med att, ja, men att resonera fritt. Berätta, vad är, vad är dina tankar kring, kring området? Ja, men det finns många tankar, liksom, men när jag läste rapporten kan man slås av just att det inte är så mycket fokus det skrivs inte så mycket om det fastän det är en liksom viktig fråga tror jag, för alla, både individuellt, personligen, men också i grupper och de diskussioner som följer liksom, på alla arbetsplatser. Och det är väl möjligen det som, kanske, jag tänker, så, så, som man inte kan bortse ifrån, att, att den här liksom kollektiva... Att det både kan påverka normerna, hur andra gör, men också att min semester påverkar andras arbetssituation eller andras möjligheter att få semester. Det är liksom en kontext som i alla fall på ett fackförbund och de diskussioner och tvister som kan uppstå som är väldigt, väldigt centrala och som jag inte tror man kan bortse ifrån. För det är väldigt få som bara har sina egna arbetsuppgifter och där det inte påverkar en grupp, kollegor eller andra eller kunder. Så det är ju liksom. Jag tror Det är intressant perspektiv, där för att liksom se kan man tänka på nya sätt. så Det är ju välkommet, men jag är nog ganska formad i att den här liksom kollektiva prägen är ganska viktig också. Apropå rättvisa kanske också att, att den här idén till exempel att en arbetsgivare ska ge någon mer, det tror jag är ganska starkt avhållande bortsett från ett fåtal personer, kanske i absolut högsta ledningen. eller så. För gör man det till någon så finns det liksom ett ganska starkt rättvisepatos bland de anställda i Sverige. Då ska jag också ha det. Och hur får man ihop det där på helheten? Så det är väl några såna reflektioner. Mm. Så du, du säger man andra ord att du skulle ha svårt att ta semester under en avtalsrörelse? Till exempel. Ja. ja. Men heller inget behov av det. Utan jag tycker nog, liksom, som Linda sa... Alltså jag, det vet man inte vad som präglar det, men, men att jag har nog haft en bild också att det här med fyra sammanhängande veckor semester på sommaren... När det kom till så trodde man nog att det var bra för folkhälsan. Så att den här lagstiftningen är ju inte bara så att säga, ett ekonomiskt värde utan också ett sätt hur ska samhället se till att medborgarna faktiskt får solljus ledighet när man kan vara ute. Det finns sådana aspekter från mm. 30-talets lagstiftning som jag inte tror är överspelade. Nej. Semester är ju på många sätt en inflytandefråga eh, som vi varit inne på på det sättet. Hur, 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 tänker, hur tänker du? Hur tänker Unionen? Finns det ett behov av att ja, men den enskildas inflytande eh, ökar? Ja, men jag, jag skulle säga att det är så här att eh, att Semestern, liksom, trots att den då tillkom långt innan primärförhandling samverkansskyldighet enligt MBL kom till så bygger ju det på liksom, det är ju sammanlänkat med det. Och det, är ju liksom, det är ett arbetsgivaransvar och ett arbetsgivarbeslut ett arbetsledningsbeslut att förlägga semester. Det tänker inte alla på. Och jag skulle säga att många många av våra medlemmar, många arbetstagare i allmänhet, många arbetsgivare de betraktar nog semestern som en mer individuell rätt än vad den är enligt lagstiftning och kollektivavtal. Så att det som Linda säger lite, så tror jag många uppfattar det, för den är så stark rätt på något sätt. Men den är inte så om man hårdrar det. Och det uppstår ju ibland tvister. Jag har haft en tvist i Arbetsdomstolen och om en medlem som, som inte fick sin semester och det orsakade det. Han var månskönsbonde och han behövde verkligen vara ledig men arbetsgivaren tyckte att han behövde jobba och så det varit en tvist kring det. Så att det uppstår ibland, men ganska sällan ändå utifrån att de flesta arbetsgivare vill tillmötesgå individens önskemål så långt som möjligt skulle jag säga. och också hänsyn till barnomsorg och skolor och så. Men där finns det väl två andra aspekter som kanske har gjort också att semesterdiskussionerna tror jag har minskat lite. Dels kan man se att de här systemen kring arbetstidsförkortning som vi har i ganska många avtal där man liksom bankar tid och får ett visst antal minuter varje vecka som läggs i en tidbank. Den formen som inte är en lika stark rättighet som semester, men det är ändå liksom någon form av som ett komp kan man säga. Och de, De timmarna uppskattas ju extremt mycket. Där finns det också en kollektiv möjlighet att förlägga det, liksom när man stänger fabriken eller den typen av saker, men också ganska stora möjligheter för individer att ta ut en halvdag när man ska hänga med barnen på någonting eller liksom olika aktiviteter där det kanske har gjort att semestern ännu mer kan vigas åt den här långa sammanhängande ledigheten för att man på något sätt skapar annan ledighetstid i systemet. Och Den andra aspekten, där det också blir en del tvister och en del problem i verkligheten, när man ska säga ute i arbetslivet det är ju kombinationen med föräldraledighet där, där att det är mera föräldradagar det har förstärkts och det är ju liksom positivt och bra. Men det är ju också så att välståndet i samhället att, att en hel del grupper tack vare att man får högre utfyllnad under sin föräldraledighet genom kollektivavtalade så att säga, föräldralön, som väldigt många har gör ju också att fler har råd att använda de här så att säga, garantidagarna. Och de fyller ju också ett sånt här möjlighet att kombinera och det skapar ju en hel del slitningar skulle jag säga apropå det som står i rapporten kring de som har barn eller inte barn. Hur får man ihop det där? Och det är lite olika regler också i semesterlagen kontra föräldraledighetslagen kontra våra kollektivavtal, så det är liksom ett ganska laddat område, men där själva semesterfrågan kanske inte är den mm. som skapar problemet utan de här omkringliggande systemen som delvis liksom blir som supplement, med, men också kanske har avlastat trycket då. Mm. Just det. Jag tänker att jag ska eh, ställa den avslutande frågan som jag ställde till Linda även till dig. Du har nämnt att du inte tar ledigt under avtalsrörelser, men, men, men hur tänker du i övrigt kring semester? Jag är nog väldigt traditionalist och tycker att det är skönt att vara sammanhängande ledig mm. på sommaren. Och så kommer jag vara i sommar. Och, så. och Det är också så, tycker jag, är en stor fördel att om de flesta som man liksom jobbar tillsammans med, oavsett om de är kollegor på jobbet, i andra förbund, centralorganisationer, motparter, om de också har sin ledighet, som ju typiskt sett är juli och kanske en vecka in i augusti, eller så, under den perioden då blir jag ju störd mycket mindre. och Det är en väldig fördel att kunna vara ledig och faktiskt släppa tankarna på jobbet och fokusera helt på andra saker. Så att, men det är säkert liksom in, det är ju individuellt och vad man sysslar med. Men, men, men för mig så, så är det ganska självklart val. Eh, att, och Det är inte någon uppoffring att inte kunna vara ledig i november eller mars. utan jag tycker det är bra att kunna vara ledig på sommaren och njuta liksom av att det faktiskt är större möjligheter i Sverige att vara utomhus och så. Mm. Eh, tack så mycket! Du ska få stå kvar, eh, men vi ska eh, välkomna upp Ursula Berge eh, från eh, Akademikförbundet SSR upp på scenen också. Ja, precis, vi får samlas, Ni får samlas runt det bordet. Eh, och jag tänker att du, precis som eh, som Martin fick, ska få börja med att ja, men resonera, resonera lite fritt om, om utifrån dina tankar på, på området och efter att ha lyssnat på Linda och läst rapport. Ja, Nej, men eh, tusen tack för att jag eh, fick komma hit och tusen tackar för att, för rapporten för att eh, det är en annorlunda rapport. Vi läser mycket rapporter i den här världen och, och denna har ett annat perspektiv och, och får mig att tänka på alla möjliga saker annat än avtalsrörelse. <laughs> som man ibland kan tänka ganska mycket på. Ja, men det här med tid, eh, tid i arbete och tid utanför arbete. Jag har en kompis som säger att hon tycker att arbetet tar för mycket tid för hennes umgänge med hennes vänner. Liksom. Hon tycker att arbete är liksom, nödvändigt ont. Liksom. Och sen finns det andra, som, som, som min chef, som tycker att det finns bara ett liv och det är arbetslivet. <laughs> Så man kan ha lite olika syn på det här, skämtsamt ska sägas. Men, men, eh, i dessa tider så är det viktigt att diskutera... Eh, alltså Arbetstidsförkortning är en jättestor fråga just nu och diskuteras eh, i, i alla möjliga olika sammanhang. Och semester och arbetstidsfrågan hänger ihop för det handlar om hur mycket vi är på jobbet. Och, och om man tittar på vad som har hänt med arbetstidsfrågan eh, under 1900-talet och, och hittills under 2000-talet vad som har hänt med semestern under samma tid så kan man säga att eh, det har hela tiden varit lag och avtal som på olika sätt har, har har fördelat det välstånd och den produktivitet vi har fördelat eh, som vi har skapat, har, har vi använt genom lag och avtal och, eh, till en viss nivå. Och den nivån har vi då vad det gäller semester varit i 46 år, vid 25 dagar, förutom att vi då hade en, en kris 1991 och vi fick två dagar som vi sen blev av med. Eh, men, eh, och samma sak med, med arbetstiden, att den var en gång 48 timmar i veckan och sen har den, har den är det nu 40 timmar i veckan och sen finns det avtalslösningar. Och vi har ju inte lot, nått något. Det finns ingenting som säger att vi har nått vägs ände nu, att det var här det tipping point var att allt vi gör efter detta är på något sätt att förstöra produktiviteten, utan vi har fortfarande ett välstånd att fördela. Så det tycker jag är det första man kan säga och reflektera över att fem veckors semester i lag och 40 timmars arbetsvecka är inte någon form av normbunden slutpunkt, utan det handlar om hur fördelar vi välståndet framöver? Där tycker Lindas rapport är jätteintressant, för den säger liksom att vi kanske kommer i ett läge nu där man, där man får, kan tänka på andra sätt. Semesterlagen har ju, och som också sa Martin nämnde, att ja, men den säger att vi ska ha rätt till fyra veckors sammanhängande semester just i juni, juli, augusti. Och jag kan säga ärligt, det tycker jag också är bra. Det brukar jag också använda mig av. Men, men det, är ju, det kanske inte är så att alltså, en lag formulerad på ett sätt som, utifrån en, en föreställning vi hade när den en gång formulerades. När formulerades den? 38. 1938. Det kanske är så att vi ska, den är formulerad som någon form av skyddslagstiftning för de som, som, som inte har förhandlingsstyrkan kanske att förhandla fram det själv. Och det kanske inte är det som ska vara golvet längre, utan det kanske något annat som ska vara golvet som vi ska skydda. Men att vi behöver lagstiftningsskydd för att, att hålla uppe golvet för, för, för alla på arbetsmarknaden. Det tycker jag är viktigt, vilket gör att alternativ 4 tror jag är problematiskt i en svensk kontext. Och sen är vi väldigt värdeberoende också. Så att, att ha det här golvet med juni, juli, augusti och den rätten, den tror jag få vill, vill bli av med. Utan, utan, men samtidigt är det ju semidispositiv. Kommer man överens med arbetsgivaren så, så kan man ju komma överens om någonting annat. Det jag gärna skulle vilja veta, som jag inte vet, jag bara vet hur det ser ut i vår, de som ringer in och, och pratar semester, för det är jättemånga, det är hur många får inte den semester de önskar? Och hur är det fördelat på olika typer av eh, yrken och branscher? Jag gissar till exempel att hälso och sjukvården är ganska hårt belastad av att inte få den semester de önskar. Och det tror jag i nästa rapport, Linda, om du anlitar dig igen, att titta på det. Att, att hur, hur skyddar vi dem som verkligen har svårast att, att få sina, så att säga, sitt, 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 sitt skydd säkrat på olika sätt? Och sen tycker jag att, att den svenska partsmodellen med kollektivavtal är otroligt kraftfull och, och väldigt många har ju såklart mer än 25 dagar och det är avtalat eh, och olika för olika branscher. Och, och, och det tycker jag är ett värde. Men som sagt, för att avrunda, lag och avtal kan fortsätta fördela välståndet på, på ett allt smartare sätt. Du, du pratar ju lite om skillnader mellan olika grupper och ni organiserar ju ja, men samhälls och beteendevetare, socionomer, eh, både inom offentlig och, och privat sektor. Ser du skillnader inom era, bland era ja, olika grupper, bland era medlemmar? Ja, alltså semester är väldigt viktigt för våra medlemmar. Det tror jag i och för sig är viktigt för alla, alla liksom, arbetstagare. Eh, och, eh, och det är, eh, bara, väldigt många av våra medlemmar jobbar i, i människonära yrken. Det är väldigt, de ingår i den här kategorin offentlig sektor som har en väldigt pressad situation och, och, och känner en väldigt stor frustration mellan resurser och förväntningar i sitt arbete. Och, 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 och väldigt många av dem uppskattar ledig tid, uppskattar semester som ett sätt att, att återhämta sig från den väldigt psykiskt pressande situationen de befinner sig i. Jag tänker att jag ska ställa samma fråga till dig som jag ställt till både Linda och Martin. Hur, hur du själv tänker kring din lediga tid? Ja, jag avslöjar ju lite att jag är lite ja. den här eh, sommarsemestermänniskan. Men, men det är ju amerikansk presidentval så att jag får nog ta och åka till USA där över, över höstlov och lite till för att ta lite semester där. Topp. Tack! Vi ska välkomna Daniel Bodén upp. Eh, du är eh, arbetslivsforskare och doktor i etnologi på, på Södertörns högskola och nu har vi lärt oss ordningen här. Du får börja med att, att resonera fritt. Eh. Ja. Toppen. Tack så mycket och tack för en jätteintressant rapport som jag tycker är väldigt förtjänstfull. Den lyfter fram väldigt viktiga aspekter, inte minst just på grund av att den också tar hänsyn till det här med livssituation och tar det som en central utgångspunkt för hur vi ska förstå och förhålla oss till arbetstid och så vidare. Det är så lätt när man i arbetslivssammanhang pratar om arbetstid att man, det handlar om vad som händer på arbetet. Men mycket av hur vi förstår vad som händer på arbetet präglas ju av hur vår, vårt liv ser ut utanför också. Och så där. Men det finns några andra anledningar som jag tycker att Uh, liksom uh, ger stöd för den här typen av undersökning och den här debatten i alla fall. Sen vart den landar, det är ju en annan sak såklart. Uh, men men jag, tänker, jag tänker börja med att konstatera bara en, en sån enkel sak som att vi, att vi idag lever i ett samhälle som präglas av en långt uh, framskriden uh, arbetsdelning. Eh, och där vi också ser en, liksom en mångfald av olika anställningsformer på ett sätt som vi inte gjorde på den tid som den rådande lagstiftningen eh, liksom, eh, kom till och så där, som är värt att ta i beaktning. Då, då. Och den här eh, liksom, framskridna arbetsdelningen är, bör ju också nämnas. Då. Det är ju inte bara något som sker inom arbetslivet, utan det är också på i hemmet, hur man fördelar arbetsuppgifter hemma och vem som bär det största oket och sådana saker. Så det är någonting som man såklart bör reflektera över. Men vi lever också i en tid då där polariseringen mellan vad man kan kalla för högkvalificerad arbetskraft och lågkvalificerad arbetskraft ökar. Vi kan se att det pratas ganska mycket om AI numera och den tekniska utvecklingen och en av de såna framtidshorisonter som förutspås som vi står inför. Det är just det här med att de så kallade mellanskikten någonstans försvinner och det sker en polarisering mellan hög och lågkvalificerad arbetskraft. Eh, vi kan se att medans arbetsköpare konkurrerar om högkvalificerad arbetskraft genom att erbjuda goda arbetsvillkor, anställningsförhållanden och så vidare, så kan vi å andra sidan av det här spektrumet se hur, eh, hur eh, lågkvalificerad arbetskraft bjuder under varandra eh, för att konkurrera om jobben. Och det där är ju två liksom, sidor av samma spektrum, så att säga, som, eh, som är värt att, att ta med i den här beaktningen. Då. Och Av den här anledningen så lever vi ju då också i en samtid där de ekonomiska klyftorna växer och där de med lägst lön och ofta också de som har de mest osäkra anställningarna också får minst att säga till om i förhållande till sin arbetsgivare rörande sin ledighet eller vad man ska göra med sin tid och hur man ska kunna återhämta sig och så vidare. Och om man ska lägga på ytterligare ett lager på det här så bör man också betänka att vi lever i en samtid där vi samtidigt präglas av resultatet av vad man skulle kunna kalla för tre decenniers nyliberala reformer där den enskilde medborgaren har fått ta ett allt större ansvar för att till exempel ta hand om nära och kära och värna om Eh, familjens välbefinnande och sådana saker, där då de som är höginkomsttagare kanske har ett större, en större valfrihet att hitta olika kommersiella lösningar och outsourca delar av det här eh, obetalda arbetet som omsorgen då innebär. Och så, vidare. så Det där är ju liksom ytterligare en dimension som kan eh, kontextualisera den här debatten lite grann. Och slutligen då, en, en femte dimension som vi bör bejaka här, är ju då den här frågan om kulturell, ökad kulturell mångfald. Jag kan bara gå till mig själv och mitt e eget exempel, min fru kommer från Nordmakedonien, eh, där man firar, har, firar helt andra högtider, och och ha andra traditioner, och så vidare där vi brottas med hur ska vi kunna komma till rätta med att vi vill åka och fira påsk eh, när man använder en, en ortodox kalender. och så där. Eh, När finns, ska det finnas utrymme för det? Eh, och vi ser ju en, en ökad mångfald av familjer med olika bakgrund i Sverige, då. Så där, det leder ju också oss till att vi ställa frågan. Då. Är, är den rådande normen eh, självklar? Och så där. Så det är några olika dimensioner som jag tänker kan vara bra att, att lägga på här som ytterligare då bekräftar eh, det som den här eh, rapporten syftar till att problematisera och så, där. så Det tycker jag liksom talar för den här rapporten och talar för att det här verkligen är någonting som bör diskuteras. En sak jag skulle vilja följa upp, Daniel, med dig innan vi, vi påbörjar liksom samtalet allihopa. Eh, när, vi, när vi pratade inför seminariet pratade du om flexibilitet som en strategi för att hantera livspusslet. Vill du, vill du utveckla det? Lite? Ja, alltså, det, jag tycker att det var intressant där att Linda tar upp det här att, att hur man hur man förhåller sig till arbetstid ser olika ut beroende på var man befinner sig i, vilket löntagarskikt man befinner sig i och så där. Att människor som tycker sig ha sina sina liksom, äh, grundläggande behov tillgodosedda liksom, ställer nya krav och liksom, kanske äh, större krav på, på flexibilitet och så vidare. Medan andra som kanske inte kan hävda äh, hävda de äh, de behoven så att säga. Uh, riktar in sig på att ställa krav på en mer gener en generell minskning av arbetstid och så där. Så det är en intressant liksom, uh, uh, dimension att diskutera där. Och, och, och det där är ju någonting som vi kan se historiskt sett också, liksom hur, uh, hur man inom LO framför allt har argumenterat för arbetstid, generell arbetstidsförkortning, medan man till exempel, i alla fall sedan 70-talet, inom tjänstemannakollektiven då, uh, istället har liksom fokuserat ofta på det här med flexibilitet. Vi ser liksom... Nej, vad heter det? Flextidsreformen som kom på 70-talet var ju någonting som handlade om att problematisera det här med livspusslet. och så, där. så att Vi kan se att det här med flexibilitet är något som framför allt är något som har, um, har präglat uh, tjänstemannaförbundens förhållningssätt till arbetstid. och så vidare. Flexibilitet är ju å andra sidan ett, ett, ett problem för många inom LO-kollektivet, för att det är liksom anställningsförhållanden är otrygga och så vidare som gör det svårt att planera och, och planera för ett liv och så där. Och, och förutom ortodox påsk, vad, hur vill du ha din semester? Jag är ju lärare då, så att jag har ju lite grann det här lärarperspektivet. Då. Men, men jag skulle absolut kunna korta ner min sommarsemester till förmån för, att, för möjligheten att kunna göra vissa ut, utvikningar under höst och vår då, skulle jag säga. Då tänker jag så här. Vi har pratat om ja, men semester, det är våran fria tid, fritiden. Och, och som småbarnsförälder så konstaterar jag själv att oavsett veckodag tid på året så blir jag väckt halv sex. Så någonstans så kan man ju ställa sig frågan då, ja, men hur, hur fri är man egentligen? Och hur påverkar det det som händer utanför arbetet? Hur, hur, ja, men hur fria vi upplever oss vara? Är det någon som vill resonera? om Ja, Daniel. Jag tänker en sak bara, som, man, som, får, som jag kommer att tänka på, det är just det här med det relationella, som, som också Linda var inne på, just det här med att ja, vi har ju våra barn såklart, som sätter en prägel för när vi kan ta ut vår semester, eller vara lediga och så vidare, men också våra partners. Jag tänker att, Ursula du pratade om det här med att lyfta golvet, och det är en intressant tanke där, för att om man tänker sig en familj med där, två, där partners har olika typer av anställning, eh, så kan man ju då tänka sig, eh, och, och i ett sammanhang då, då där de som har, eh, låg lågkvalificerade och har liksom en svag position på arbetsmarknaden, tvingas finna sig i chefens diktat, eller vad man skulle säga, då, så spelar det liksom ingen roll om den andra parten har en möjligheten för flexibilitet och så vidare, för, för att det, den som utgör den svagare parten i, i sammanhanget, så att så säga drar ner och tvingar den andra att ändå ställa upp på uh, den, andra, den förstes uh, villkor. Så, där. Så, att, så att de som uh, har den svagaste positionen riskerar ju hela tiden att dra ner de övriga också, tänker jag som kan vara intressant att reflektera kring. Alltså, det finns jättemånga på svensk arbetsmarknad som jag inte tycker har speciellt mycket frihet. Alltså, Gig-ekonomin visar på jättemånga människor som har, har väldigt svårt... Alltså, alla som springer på timvikariat och får har, har jobbet i, i mobilen från en dag till en annan. Liksom, jättesvårt att, att tänka att det ens finns semester för de grupperna. Alltså, kvinnor har en helt annan. I väldigt stor utsträckning kan man ta detta från ett genusperspektiv också. Kvinnor har en helt annan ofrihet än vad, vad män har. Att de tar merparten allt ansvar för, för hem och barn fortfarande. Så att, alltså, det finns jättemycket. Eh, och dessutom har vi en, en arbetsmarknad som, som polariseras, där, där vissa har det väldigt dåligt och andra får det bättre och bättre. Och detta, detta är något vi måste jobba med både vad det gäller arbetstidsfrågan, vad det gäller rätten till trygga jobb och vad det gäller semester. Och, eh, Alltså, när de säger det här att har, har LO-kollektivet vill ha högre lön. Ja, jag kan säga ärligt, de skulle säkert vilja ha kortare arbetstid och mer semester också. Men det är en behovspyramid. De har inte lön de klarar sig på. Så om de ska välja mellan lön, kortare arbetstid eller semester så väljer de lön för att de ska få ihop dagen. När, när de har lön de kan leva på, ja, men då tittar man på förkortad arbetstid. Alltså tjänstemännen och, och cheferna och de höga tjänstemännen, de har ju kommit högre upp i den här med avslagsbehovspyramid, liksom vad det gäller tid. Så att vi har ju jättestora rättvisa aspekter kvar att ta tag i genom lag och genom avtal. Och det fixar Martin. <här> ja, Martin, och ni har ju över 700 000 medlemmar. 89 000 arbetsplatser lyckades jag läsa mig till här på förmiddagen. Eh, och förutsättningar och behov skiljer sig rimligtvis ganska mycket åt inom ja, men, olika delar av, av er ankor. hur. Jag menar, jag menar, en reflektion är exempel en grupp hos oss kabinanställda som, eh, där är det är väldigt tryck i flygproduktion på sommaren. Där får man ju inte fyra veckors semester och våra avtal liksom, tillåter lägre. Det är ju en jättehet och svår fråga att hantera, så att det här att det på något sätt att viljan att ha den här sammanhängande... Det kan ju vara utifrån hur det ser ut i familjen, en mängd olika saker. Jag tror ändå den är ganska stark, eh, eller väldigt stark, skulle jag säga. att Den här bottenplattan, på något sätt, att det skapar ju ändå någon rimlig likhet i liksom en grundläggande rättighet. Sen är det klart också att, att ju, ju bättre ställt en individ har det, ju mindre kanske... liksom, sommaren har betydelse, för då kanske man åker långt bort där det är varmt i alla fall. Och så. så det är klart att det finns massor av aspekter i detta. Men, men jag skulle säga att, att eh, man ska nog vara lite försiktig och generalisera också, för det kan ju också ändra sig under ett arbetsliv. Utan de eh, det, det som vi ser väldigt mycket är ju eh, och det är lite motsägelsefullt. Man kan ju tänka så här att vissa framställer det som att alla tjänstemän har det bekvämt. De jobbar där de vill, hur de vill och styr själva. Men det är ju liksom inte våra medlemmars upplevelse. Utan många känner sig ju ganska pressade, ganska styrda. Det är liksom ganska mycket krav på leverans, beting i saker och ting. Så att det är också en verklighet som följer av ökad produktivitet, att kraven på vad du ska leverera ökar. ju. Sen kanske du kan ha en lite större frihet var och hur du gör det. Men det är också en faktor som har stor betydelse som man inte alltid tänker på. Att många av våra medlemmar, liksom, deras arbetsgivare fakturerar ju deras arbetstid. Det är ju så arbetsgivarna tjänar pengar på att fakturera varje timme. liksom Teknikkonsulter är väl ett sånt, sånt känt exempel. Men det är många grupper som är i den situationen och som också blir ganska styrda av vad en kund vill. och Så, eh, så, så att, eh, jag skulle ändå säga liksom att, att... och Det kanske kan ändras sig, då, men, men eh, det, det vi ser är ju som jag sa tidigare, att med de här kompletterande systemen som föräldraledigheter och olika former av arbetstidsförkortning är liksom tryckavlastaren på något sätt för att hantera det. Men sen är det väldigt stora skillnader såklart mellan olika grupper också. Och Det är också lite farligt med något Stockholmsperspektiv. Liksom, det är ju fortfarande många i Sverige som jobbar i liksom producerande verksamheter, även om det inte är tillverkningsindustri Men det finns ju också och som är viktigt för Sverige att vi har. Och där har man ju olika behov av att stänga för att göra reparationer eller den typen av saker. så Vi ska inte bortse ifrån att den den delen är liksom viktig för Sverige och där är ju det här kollektiva trägen ganska självklar skulle jag säga. Jag skulle säga att det är många av våra medlemmar som är i den situationen också. Där tror jag de här diskussionerna skulle framstå som ganska långt ifrån den egna verkligheten, utan där handlar det egentligen om att man vill ha lite mer arbetstidsförkortning. Man skulle gärna vilja ha någon dags mer semester, men man är ganska realistisk för man fattar också att ska jag ha kvar mitt jobb här och få en lönehöjning och så då, då liksom så finns det inte liksom enorma möjligheter att kortsiktigt ändra. Men det är den här långsiktiga strävan. En annan re reflektion som man ska tänka på i den här debatten som kanske är ännu tydligare kring olika arbetstidsförkortningsdebatter men den hänger upp lite med det här med liksom hur, hur semestern har reformerats. Det är ju inte bara så att man har fått saker som en skänk från ovan tidigare utan när man ändrade till 40 timmar från 48 timmar, då ändrar man ju också helgdagar i Sverige. Tidigare hade vi ju midsommar såsom julen. Den kunde infalla på vilken veckodag som helst. Då fick man ju mera, hade man ju mer ledig tid. Så att Det är mycket såna här rockader som har gjorts också där det kanske är med, liksom, man slarvar i sin historieläsning om hur lätt det var på 50-, 60 70-talet att ordna ordna framgångar, utan det har liksom alltid varit ganska svårt och ett kompromissande mellan liksom olika faktorer. Jag tänker vi kommer tillbaka mm. lite, men jag skulle vilja eh, ja, men Daniel, be dig resonera lite om ja, men intensiteten i arbetet, för det här har du forskat en del kring, och vad det får för konsekvenser. Ja, precis. Jag har ju forskat en del om, liksom, om hur man har övervakat arbetstid, skulle man kunna säga, då, de senaste 250 åren, sen liksom, innan industrialiseringen, skulle man kunna säga, då, och, och det är alldeles uppenbart att man, när man studerar framförallt de yrkesgrupper eller arbetstagargrupper som lever på att sälja sin arbetskraft då för pengar, sälja sin tid. Om vill går tillbaka till liksom herrgårdsmiljöer här. och man pratar, pr talar om torpar och så vidare så kan man ju se att det sätt som man mäter arbetstid på har ju liksom förfinats avsevärt sen dess, liksom från en tid då man mätte arbetstid i termer av dagar, liksom nedlagt arbete till eh, kanske timmar, och numera idag så mäter man ju liksom, är ju arbetstiden så pass uppluckrad, liksom hur vi förhåller oss till vad arbetstid, är, är så pass förfinat att man pratar om liksom minuter, och eh, ner på sekunder ibland, det är ju de här mer... Eh, liksom, de som levererar liksom, mat och sådana saker. Så att det sker ju liksom en, en, en förtätning i hur man förhåller sig till arbetstid. Men där bör man ju också nämna då att liksom hur man talar om arbetstid har förändrats över, överlag. Liksom Medan man tidigare pratade om arbetstid som den tid som man befinner sig på arbetsplatsen till exempel, så pratar man idag ofta snarare om arbetstid som den produktiva tiden som man lägger ner. Jag minns jag jobbade som lager, lagerarbetare och körde truck eh, ett tag eh, och där var liksom, pratade man om produktiv och icke produktiv tid. Så om jag stannade min truck och gick på toaletten så räknades det inte längre som arbetstid, utan då var jag tvungen att checka ut liksom, och det räknades bort från min arbetstid och så där. Så det där är liksom en, någonting som. Som vi ser att det sker liksom en, en, en förskjutning i hur man ser på vad arbetstid faktiskt är och, så där, och som också innebär en, en avsevärd intensifiering av arbetet liksom, när man förväntas befinna sig, befinna sig bara i produktiv, eh, produktivt arbete hela tiden. Liksom. Och Det ställer ju då ökade krav på att man också får återhämtning liksom, eftersom man inte får de här mikropauserna i arbetet som man kanske tidigare har kunnat ta. Så där. Uh, Ursula, jag, jag tänker, ni, ni var ju öppna med att ni drev arbetstidsfrågan i, i avtalsrörelsen här tidigare under, under av vårvintern får man väl säga. Uh, hur, uh, hur tänker du kring uh, ja, men semester i relation till, till liksom att driva just frågan om arbetstidsförkortning? Kan flera semesterdagar vara en, vara en utväg eller vara en, ett möjligt alternativ till att förkorta arbetstiden? Ja, men så jag tycker tid är tid och det kan man räkna på olika sätt. Det kan vara i form av semester och det kan vara i form av arbetstidsförkortning. Nu var ju den frågan handlar just om arbetstidsförkortning och den är ju så superhet och semester är ju tyvärr inte riktigt lika het i, i, i den allmänna debatten. Men, men det finns, jag tycker inte det finns en principiell skillnad däremellan. Sen kan man ju säga så att att går vi mer mot en individualistisk tid så kanske det är svårt att tänka sig att men då, då har vi 40 timmar vi ska göra någonting med att låsa det till just en till semestervecka Jämförs med om någon istället vill ha en timme mindre arbetstid per vecka under hela året. så Går vi mot en individualistisk tid så kanske det är svårt att, att låsa det på varken det ena eller det andra. Liksom. Och sen tänkte jag, det som, jag tänkte på det här med det, den ortodoxa påsken, så tänkte jag så här. Jo, alltså vi har en massa röda dagar i det här samhället och alla är kristna utom 6 juni väl ungefär. Och, och det kanske inte funkar för den som är muslim eller den som är, är ortodox eh, och, och som inte har de eh, dagarna. Och det är, den diskussionen öppnas ju aldrig upp om, på, på, på ett sätt, i alla fall från statens sida, att vi har exanta röda dagar vi kan lägga när som helst, så att vissa kan lägga det på ramadan om man nu vill det och slippa vara lediga på jul och fira en konstig ja, födelse som man inte har något förhållningssätt till i sin religion. Så att, alltså det finns, det, men det är ju strikt lagstiftning, det är ju ingenting som, som parterna hanterar de röda dagarna. Men, men det finns många sådana här diskussioner som är väl värda att föra utifrån ett individualistiskt perspektiv. Vi kanske inte är Liksom ett kristet land med samma föreställningar om hur man firar helg i all evig tid. Mm. Jag ska säga på temat så vet vi att LO precis haft kongress. Vi vet att de faktiskt gjorde annat än att bara välja ny ledning, även om det är det som fick absolut mest uppmärksamhet. Och man tog ställning till motioner om både förkortad arbetstid och förkortad veckoarbetstid ska jag säga. Och ja, men en sjätte semestervecka och liksom slarvigt sammanfattat så kan man ju säga att ja till förkortad veckoarbetstid, men att drivas förbundsvis avtalsvägen och nej till sjätte semestervecka har kanske Martin om du vill börja. Har du några kommentarer till det? Alltså, vad kan det här få för konsekvenser framåt? Ja, men viktigt tycker jag att LO bestämde att det är förhandlingsvägen det är avtalsvägen som man hanterar arbetstids förkortningsfrågan på, för det är en del av löneutrymmet. Och tror vi, vilket jag gör, starkt på att parterna är bäst att hantera det då är det liksom livsfarligt att ge arbetstidsfrågan till politiken. Så att det var ju bra att, att de gjorde det. Nej, men man kan säga så här att, att liksom arbetstidsförkortningsfrågan skulle jag säga är viktig och har varit det länge. och i facken inom industrins långsiktiga mål så är det 100 timmars arbetstidsförkortning. Det har vi hållit på med sedan 1998. Vi har kommit lite mer än hälften på många områden. Det motsvarar, ungefär, om man skulle ta det i veckoarbetstid ungefär knappt en och en och halv timme i veckan. Och där finns det ett starkt medlemstryck hos oss att börja strida, kräva det på nytt. Och det är ett system som... Ser lite olika ut, men som lite det Ursula är inne på tror jag liksom, både det här komplementet eller supplementet men också möter liksom flexibilitetskrav där, utifrån både arbetsgivarens behov av flexibilitet och, och individens vilja att styra själv. Så, så att det har liksom varit ett bra tillkommande komplement. Men sen det här med, med helgdagar, det har en liten reflektion på också. För där, där tycker jag och det. Är ju, det är ju så att liksom samhället är mera mångfacetterat. Det, det finns liksom. Flera som inte bryr sig om liksom våra kristna helgdagar och så, men i många verksamheter är det ju det en fördel där man har kontinuerlig drift, alltså som i sjukvården, men även industrier så, som går kontinuerligt att för den som inte bryr sig om julafton, kan ju anmäla sig och jobba den dagen. Det har ju underlättat planering också, att vi har olika. Så det där eh, tror jag att det finns absolut fördelar och inte... Men såklart svårt att peta i också. Nej, men nu kanske jag svävade ut lite, men, men arbetstidsförkortning har varit super, det, superviktigt eh, och det kommer det säkert fortsätta att vara. Och sen är det förbaskat svårt, för jag har samma synsätt som Ursula där, att det är på något sätt summan av arbetad som är det väsentliga. Men det är väldigt svårt att mäta detta. Hur gör man det och vilka ledigheter ska med? För det är klart att vi har inte fått kortare arbetstid, på länge i Sverige. Vi har inte fått flera semesterdagar, men vi har fått mycket andra ledigheter. Väldigt mycket mer föräldraledighet. Eh, nu kanske det blir mer studieledighet. Det är ju en lag som kom på 70-talet men som nu ger möjligheter att vara ledig för det. Så, att, så att det finns ju, och även kring vård av barn och så så är det ju mera, när båda jobbar, mer sån bort och var också. När jag var liten då, då kom det en kvinna från kommunen hem till oss och eh, var med oss när vi var sjuka, för mina föräldrar jobbade. och så där. Det finns ju inte nu, så att hur man löser det här liksom, pusslet ser ju olika ut. Men, men, att fortsätta att titta på det är ju liksom jättecentralt. Jag tänker jag ska ställa en sista fråga som ni får svara på allihopa. Sen ska vi välkomna Linda upp igen. Eh, för vi har, vi har återvänt lite till året 1978. Det är 46 år sedan. Eh, så, då kom den femte semesterveckan. 46 år framåt i tiden. Vart är vi då? <laughs> jag har ju tittat 250 år bakåt, så ja. ja, jag har det långa perspektivet. Du kan dra få svara på linjer. 250 år framåt om Ja, precis. Det är lite svårt att säga, men jag tror att det hela hänger ju väldigt mycket samman med hur utvecklingen på arbetsmarknaden ser ut i övrigt, alltså i termer av hur ser framtidens anställningsförhållanden ut? Vad utgör normen i de anställs, anställningsvillkor som finns om 10, 20, 30 år och så vidare? Och där om man ser på den trenden som vi har sett de senaste liksom 30-40 åren där eh, mer flexibla anställningsformer liksom, liksom växer och breddas så blir det ju allt svårare att prata om en unison, liksom enkel form för hur semestern ska se ut och så vidare eftersom det finns liksom, hur man är anställd och så vidare varierar så mycket. Men jag tänker en annan viktig dimension här är att titta på eh, utvecklingen, att det sätt som vi har diskuterat arbetstid sen 78 är ju att vi tänker att det ska är någonting som ska förhandlas genom kollektivavtal och så vidare. Samtidigt ser vi ju också att, att fackföreningsrörelsens styrka bygger på dess antal medlemmar och dess organisationsvilja och så vidare, vilket såklart inte pekar i samma positiva riktning som det har gjort under 1900-talet, Att det, liksom, det sjunker och då kan man kan ju också tänka sig att det här förhandlings utrymmet eller styrkan i förhandlingen här kanske inte är lika stark som den har varit tidigare, vilket kan vara ett litet oros orosmoment då att om man enbart förlitar sig på kollektiva, liksom kollektiva förhandlingar, att man kanske att arbetsgivarsidan har övertagit helt enkelt. Så det är någonting som man kan vara lite varsam till kring. Ursula. Ja, vad händer om 46 år? Ja, vi har inte 25 dagars semester om 46 år. Det är jag ganska säker på, men jag kommer förmodligen inte få uppleva det. Men jag tänker att det ändå alltid är så att alltså, om man tänker hur hur vi har fått ner arbetstiden så, så har det varit lag och avtal som har växeldragit och det har alltid varit tjänstemanavtalet som har gått före. Tjänstemännen är starka och har kunnat dra fram avtal. Uh, och, och, och så kommer det vara i, i framtiden också, vilket gör att det är ett värde för arbetsmarknaden att hålla uppe golvet och det är ett värde också för, för tjänstemanna och akademikerkollektiven att hålla uppe golvet. Vilket gör att, att om, om, om Martin är framgångsrik även i framtiden i, i sitt avtalsförhandlande och får upp liksom antalet semesterdagar och få ner antalet arbetstimmar per vecka för tjänstemännen så kommer det behöva. För det finns LO-kollektiv som har jättelåg organisationsgrad. Hotell, restauranger och handel som har jättestora problem på stora sektorer som kommer ha en svagare avtalsposition och förhandlingsposition. Och då måste vi kollektivt också via lag eh, hjälpa till att, att stötta upp dem. Vilket gör att 25 dagar eh, semester och 40 timmars arbetsvecka eh, kommer politiken också att vilja, eh, eh, alltså när välståndet ska fördelas att använda till att eh, släppa tid. Mm. Och Martin? Jag tror nog ganska likt Ursula, att rimligen så har vi några fler semesterdagar om 46 år. Men man måste också när man tittar de här 46 åren tillbaka liksom inse att att vi hade liksom en väldigt stark och bra utveckling i Sverige och efter andra världskriget fram till i början på 70-talet. och Sen kom ju kanske vissa regleringar liksom med viss eftersläpning. Sen hade vi liksom 20 väldigt dåliga år, och 90-talskrisen är ju liksom, om man tittar på alla staplar och så med historiens liksom ljus på det var en enorm knäck för Sverige som tagit väldigt lång tid att ta sig liksom igen ifrån. Så att förhoppningsvis så kommer ju produktivitetstillväxten, ny teknik och så att göra att vi kommer liksom kunna få det bättre i Sverige. och Då handlar det liksom om hur, hur ska man ska fördela det, den ökade möjligheten då, me mellan höjda reallöner och mera ledig tid. och samtidigt Hitta de här liksom lösningarna som funkar för många och också bevara det här golvet. För det är ju superviktigt, liksom, för annars så undermineras ju systemen. och Sen tror jag man ska vara lite försiktig. att I alla fall för tjänstemän så är det ju inte jättestora skillnader hur många som har osäkra anställningsformer från mitten på 90-talet till nu. Men det finns andra grupper som har pressats tillbaka och det är dåligt för oss också, så det är ju viktigt så klart att den samlade fackföreningsrörelsen liksom har en styrka att, att hävda sina intressen. Och sen kommer det ändå vara en växelverkan, som du är inne på, mellan lag och avtal. Jag tror inte att det här kan vara en fråga liksom kring semester. Varken kan eller ska vara en fråga som bara är, är en avtalsfråga. Utan det, det, det behövs en samspel. Tack så jättemycket. Vi välkomnar Linda upp igen. För att få kommentera. Nu har du suttit och lyssnat på på samtalet. Vad är dina reflektioner? De är ju jättemånga, så, så, så tack för väldigt många bra perspektiv. Jag tänker att det ena är att vi har så lite forskning om semester och ska ha en debatt om semester och en utveckling av semester och inte ha den faktabaserad. Det ser jag att det är ett jättenormt utmaning i att den forskning man hade 1938 är ju såklart en annan nu och arbetslivet är ett helt annat, så vi behöver mycket mer forskning på, på det, för att kunna ha en sån saklig debatt, för ska den förändras så tänker jag att vi kan inte förändra den på andra grunder än vad som är bäst för jämlikheten, bäst för individer och bäst för hälsan. Det måste liksom vara grunden. Jag ehm, tycker också att det var intressant att det blir väldigt ofta... Alltså frågan om, om andra ledighetsformer och föräldraledigheten specifikt kommer väldigt ofta upp och det är också väldigt tydligt med alla jag har pratat med och då tänker jag att förledigheten som form har haft en stor påverkan på jämställdheten. Och då är frågan vad kan förändrad semester i form av eller semester och arbetstid ha för påverkan på jämlikheten och våga se att det skulle kunna ha eh, en påverkan på det? Tycker också att det är väldigt intressant att säga liksom se att semestern är viktig och det håller jag ju med om. Men det jag ifrågasätter är ju för vad är semestern viktig? Är den viktig för återhämtning? Ja, då ska vi se den på ett sätt. Är den viktig för relationsbygge, för välbefinnande? För liksom, det finns andra värden i livet som också kommer att ge en friskare befolkning som kanske inte går att koppla direkt till arbetslivet. Och det, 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 det är då jag vill se på semestern ur fler perspektiv. Och sen blir det alltid en utmaning eftersom semestern ägs av arbetsgivarna. Men det, det är det perspektivet som jag vill lyfta in. Sen tänker jag. En annan sak som också är kopplat till semester, alltså lyckoforskningen, eh, säger ju att man oftast är lyckligast inför något. Så vi är ju lyckligare innan semestern än under semestern. Därför under semestern så blir det inte så bra som man hade tänkt sig och barnen är fortfarande jobbiga och någon släkting är fortfarande dum i huvudet och så vidare. Men det där finns ju inte 20 maj idag är ju semestern bara fantastisk och på det sättet så fyller ju semestern också en lyckofunktion. Att ha någonting att se fram emot, antingen koncentrerat under sommaren eller flera gånger under året. Ehm, det och det sista jag ska säga. Ehm, jag tycker att det finns en historisk spegling att göra. Ehm, då 1938 med de historiker jag har pratat med så säger man att äh, fackföreningsrörelsen drev arbetstidsförkortning, men teamsemester vann. Som man ville ha arbetslivsförkortning, men man fick två veckor och det tycker jag ska bli jättespännande att se. 2038 då? Vart finner vi då och vilket team har vunnit då och av vilket skäl och på vilka grunder? Det ser jag jättemycket fram emot den debatten. Strålande och jag tänker att det var så väl sammanfattat att vi, vi avslutar där vi avrundar där. Jag vill tacka alla som har varit med här och lyssnat på på seminariet. Vi säger tack och hej!